Tja. Tja, tja. Vi har hittat en bok. En cool bok. Har ni hittat en bok? Har du hittat den? På en bänk. Med en ölflaska. På en bänk? Ja. Kolla, med ölflaska. Vad heter boken? En Natas bok. Det står Natas bok på den. Visa vad det står. Det står bara Natas. Behålla den och så kan vi typ mötas någon dag. Okej. Okay. Ja. Ja, men vi möts någon dag och så får vi ha upp och kolla på det samtidigt. Ja. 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 Hejdå. Ja, men där kommer ni. Tja! Tjena, tjena. Tjena. Har ni öppnat boken eller? Nej. Nej, vi väntar på er. Boken. Boken. Ja. En fin bok. Slå den till höger. Inom 3 sekunder, annars kommer du uppleva era värsta mardrömmar. Slå inte hårt nu. Aj, men vad fan gör du? Oj, jag skulle slå dig. Ja, det var det för jag sa till dig. Ja! Varför slog du fel håll? Jag börjar känna mig lite i... Jag tror att du slog han lite hårt. Vart är jag någonstans? Vart är jag? Hallå? Nej, du känner mig också lite såhär. Ja, jag behöver typ såhär lägga mig ner. Godnatt. Så Love, var vi tvungna att göra det här idag? Ja. Det spöregnar. Men alltså jag har inte vänt mig. Hittade ett ställe och idag var så att alla ställe? Gick under. Vilket ställe? Det vi drömde om när vi alla sov över. Med boken och. Men alltså det kan vi inte verkligen, alltså det spöregnar ute. Alltså jag skulle inte förvåna mig om du börjar åska snart. Bara kom med mig, okej? Okay? Ja.